Tjena igen, så är jag tillbaka med en ny video och lite till med lite mer NHL 15 demon. Och idag tänkte jag spela en match med New York Rangers. Förra matchen var med Los Angeles Kings. Och nu tänkte jag köra med lite New York Rangers, så vi får lite skillnad. Sen vet jag inte om jag ska göra så med många mer NHL 15 demo videos. Det blir nog bara vänta in NHL 15 när det väl kommer ut. Det ska ju bli riktigt nice, kommer det att bli. Men det här går, då går vi väl in i matchen nu då. Ska vi spela lite förra videon, blev lite tråkigt måste jag säga. Vi gjorde inte ett enda mål, vi vann på straffar till slut. Hoppningsvis får jag spela lite bättre den här. Det var ju lite tråkigt att jag inte fick visa alla mål och nya målgester finns det. Och det finns ganska många nya saker att spela med, så vi får helt enkelt vänta. Ja, vi vet hur alla kontroller är. Jag har liksom spelat där i 17 år. Nej, men nu ska vi få se om det kan starta. Nu ska vi kolla så här ser det ut i New York på kvällen. New York mot Los Angeles. Kolla på det här liksom, det ser helt sjukt ut. Jag tror de har så här på varenda stad i hela USA liksom. Kolla, det ser riktigt coolt ut. Enda som jag tycker är lite så här, men när man är här i Madison Square Garden, är att jag inte kan visa det sen efter de här gubbarna har snackat klart liksom. Men som ni ser, det ser väldigt bra ut. De här är ju på riktigt, de här gubbarna. Det är bara en sån här green screen de har bakom liksom. Så de sitter ju och snackar. Kolla på det här liksom, ser väldigt, väldigt bra grafik ut. Vem är det? Vem är det? Vem där? Henrik Lundqvist. Vi kollar in, vi kollar på alla de här reprisgrejerna liksom. Bara för att visa lite hur det kommer att se ut. De här har ju vanligt, har varit typ samma sak från förra året, men ändå lite coolt. Och nu blir det in på Jonathan Quicken. Quicken. Coolt i alla fall. 91 räddningsprocent har han. 2,28 i insläppta mål per match är väl det där. 175-176 vinster hade han, så det var väl bra det. Ja, men nu kör vi väl igång. Derek Stepan tar teken. Vi ser, vinner vi teken? Nej, det gör vi inte. Det var lite tråkigt. Nu då ska vi göra en open. Ja, det blir offside. Men kolla här liksom. De ser ut som de sitter liksom. Vissa sitter på stolar exakt vid sargen. Jag vet inte riktigt. Är det så på riktigt eller? Kan man se längst ner åt höger just nu. Kan inte se så himla bra just nu. Men jag kan försöka visa. Då sitter liksom en hel rad med stolar sitter där. Det ser helt fel ut. Ni ser här liksom. Är det så på riktigt eller? De bara sitter där på stolar. Jag vet inte fan, jag har aldrig varit där så jag kan inte riktigt säga så. Men det ser väldigt... Oj! Aj, men vad gör jag då? Där, vilken fart jag fick upp där då. Jeff Kartan ska vi sänka. Sänkan och ägd. Zuccarello, kan han tackla? Så jag vet inte riktigt, han är inte riktigt den fysiska. Men vadå? Han är snabb. Oj! Oh, nära att vi fick med oss pucken där. Oj, nu då, vem är det här? Ja, ah, men kom igen då, åk. Zuccarello. Nu då, åk neråt. Voinov. Oj, plocka pucken av honom också. Ska vi kunna göra en liten ego? Nej, det kunde vi inte göra. Alltså, det är mycket svårt att anfalla. De har verkligen jobbat på bottarna i år, känner jag. Förhoppningsvis så är de bra, men man kommer väl alltid hitta något misstag som man verkligen stör sig på. Det gör man alltid. Så sa jag förra året också. Bara, åh, bottarna, de verkar väldigt mycket bättre i år. Liksom, blablabla. Och sen visar det sig att de var ett jävla skämt ändå. Oj. Rick Nash! Rick the Dick Nash dängar upp den. Jag förväntar mig inte den där, men vilken kanon han drar upp. Rangers, kolla på den där liksom. Rangers, Rick Nash. Kolla på den där, han bara fick pucken och sen bara sniper upp den rätt upp i krysset. Riktigt snyggt där. Publiken blir lite crazy. Cray. Kolla liksom, alla liksom reser sig upp och blir glada. Så himla coolt. Yeah, Rick Nash, nu kör vi. 1-0. Då gjorde vi ett mål i första perioden. Förra matchen blev det inte ett enda mål på hela matchen. Så. Vem är det här då? Glab. Jag kan inte riktigt alla namnen i New York. Men vi får väl se helt enkelt. 4,6 sekunder kvar. Ska vi kunna få en chans till. Om vi vinner teckningen till högerbacken då kan vi nog måtten slagga. Nej, det kunde vi inte göra. Vi går för open ice. Open. Nej. Ja, men det var första perioden. Det var ju ganska bra. Vi har ledningen, så det är gul.
Det är kul, det är riktigt kul. Stepan, ska du kunna vinna teken då? Nej, det gör vi inte alls där. Anse Kopitar är lite för bra på centerpositionen där, men... Men offside igen, nu får de ta och skärpa sig, känner jag. Nu får de ta och skärpa till sig lite nu. Ska vi vinna teken nu då? Stepan, Sant'Luio, Zuccarello. Nu då, Gerardi, den där plockar du. De har också fixat det här förra året när den här pucken studsar ju som, jag vet inte, riktigt en pingisboll på isen liksom. Nej, men man vill ju lyckas med den där finten, den ser ju så snygg ut. Den ser ju så fin ut när man får lyckas. Åh, försök inte finta på mig, eller? Vem är det här? Vem är det? Zuccarello, eller vem var det? Ja. Boom. Och så bara, ta lite fart. Och så åker vi runt då. Och så åker vi. Och sen åker vi. Åh, kolla. Och sen åker vi nu då. Nej, men oj! 2 minuter. Och så viker vi in, och så skjuter. Och så skjuter. Nej. Nej. Alltså, vissa finter, de ser så otroligt snygga ut när man lyckas med dem. Det ska bli så kul att försöka starta lite alltid med teamlaget. Jag ska försöka göra några sådana videos på... Men du, vem är det här? Han var långsam. Ska försöka göra några videos när jag spelat det. Hockey alltid med team när väl spelat har kommit ut. Men oj, nu då. Nu då, Brassard, eller vad heter han? Brassard, det händer riktigt. Oj, skjut då. Ja, det var ett... Kreider, Chris Kreider. Kreider, nej. Nej, den gick inte hem. Dan Boyle, open. Jaha, det gick bara verkligen inte. Först andra perioden slut, eller med. Det var fortfarande 1-0-ledning, så det är kul. Det är riktigt kul det. Ni får också lämna en like om ni tycker om den här demon också. Ni får gärna kommentera vad tycker ni om demon. Gillar ni den? Tycker ni den är dålig? Förväntade ni er mer? Eller, jag vet inte, kommentera om ni har spelat den. Så får ni gärna kommentera. Också en till sak som hände förut när jag liksom hade powerplay, tror jag. Så var det en spelare som stod framför målet. Han bara körde över målvakten, gjorde han. Han bara körde över och då blev det slagsmål direkt. Så det är lite coolt om man liksom kör på målvakten även under spelet. Så då bara droppar de handskarna direkt. Så det är lite coolt, det får inte med på förra NHL. Så lite snyggt och lite grejer på Dan Gerard, det var det väl, tror det. Nu då, men fin teckning. Oj, Dan Boyle, han har bra slagga. Oj, oj. Nej, ska du droppa handskarna, slagsmål. Men vill du slåss eller? Vill du slåss eller? Oj, nu slagsmål, vem är det? Dan Boyle mot Kyle Clifford. Ser det här går. Oj, oj, oj. Får stryk direkt. Oj, sänkan. Clifford är ju liksom slagskämparen i Los Angeles. Så. Får hoppas att... Oj, jag ägde. Clifford. Oj, Clifford. Ta det lugnt nu, grabben. Nu sänkan. Oj då. Nu sänkan. Slå till. Boom. Ägde. Oj. Vi måste vinna. Nej, vi måste vinna. Sänka. Nu, sista. Yes, vi vann. Ägdan, Dan Boyle, slagskämpen himself, King Clifford. Får lov att börja jobba lite på din högerkrok, känner jag. Kom igen då, ska vi vinna tekningen. Brassard, Rick the Dick och sen Chris Kreider. Kom igen då, vinn, där har vi den. Vem är det här? Kleinen, jag tror inte han är så himla bra offensiv spelare kanske, men Kreider, han är i alla fall lite bättre. Viker in, boom. Ah, men du, Quick, han är också väldigt bra han. Och då, sänkan, ägd, nej, nu då, open. Ja, det var inte mycket till en open, nej. Kreider, tar den, men. Nu då, åk. Nu då, Ego Ride, vem är det här? Rick Nash är det. Woof, han gjorde första mål, ska han göra till? Oj, nej, men du, vilken reaktionsräddning det där var då. Face off, 7 minuter kvar, vi har en 1-0-ledning. Just nu ser det ut som vi går för vinsten. De har inte skapat så otroligt mycket på oss i alla fall. Ska vi... Men vi vinner inte teckningarna mot de här i alla fall. Verkar som de är lite bättre än oss. Nu har open ägd. Och inte mycket till en open ice kanske, men vadå? Vem är det här? Saint Louis. Ska vi försöka göra lite moves like Jagger. Nej, det gick verkligen inte som jag hade tänkt. Oj, Stepan. Nu då, McDonough. Ska vi gå för riktigt igen? Oj. McDonough, han är inte riktigt offensiven. Nu är Saint-Louis, han har lite mer speed på grillen. Han är lite mer... Men du, Drew Doughty, ska jag sänka det eller? Jag tror faktiskt det.
Nu då. Nu då, sänkt där ägd. Så där går det, man försöker vika in när jag försvarar den här. Saint Louis. Så försöker jag lite fintar med, oj! Nej! Kom igen då. 27 sekunder kvar, jag vill försöka få en chans till. Aldrig att de är mål igen. Vem är det? Nash. Oj, han har bra speed. Jaha, de har plockat målvakten till och med. Wow! Oh, där har vi den. Wee-hoo! Där har vi en ny målgest också. Den är så snygg de har fixat. Den är fin. 2-0. Rick Nash, 2 mot skjut. Gjorde mål i tom bur där. Welcome to Rangers. Ja! Den är snygg. Alla sitter där med tröjorna på. Rick Nash, assist av Henrik Lundqvist till och med. De hade inte en chans. De hade inte en chans. Hela försvaret var borta. Men där har vi 2-0. Ser ut som vi går för en stabil vinst i alla fall. 18 sekunder kvar. Om de gör två mål nu så då. Då vet jag inte vad jag ska hitta på. Men det tror jag inte ska hända i alla fall. Där sänkan direkt. Ska Rick Nash, han vill ha ett hattrick. Han vill ha ett hattrick. Kommer han åk nu då? Eller hon plockar mål sen igen. Men vad gör ni? Vad gör ni? De åker offside. Slagsmål nu, ut efter slagsmål. Och sen till, ni ser att det är fyra domare på isen också. Det var det inte förra året. Det kan vara lite bra och dåligt. Det är bra för att det är verkligt. Men ibland blir man lite förvirrad. För domarna, de är lite, jag vet inte riktigt, de är lite överallt de. De är lite överallt och åker kan man ju säga. Och där vann vi matchen också. Lämna gärna en like om ni tyckte om NHL 15 demo. Ännu en video. Men det här är nog allt för mig. Det blev en 2-0 vinst. Kul att se det tycker jag. Men det är nog allt för mig. Så hej då.